detta är direkt från dykbåten Galtens Kälterdäck. Vi har avslutat dagens dykningar här och nu är det meckadags. Förbereda utrustningen för nästa dag. Ni kan ju gissa här vilka som är min meckarplats. Den här är jättebra, de här svarta tygpåsen, men vill jag verkligen slå slag för. Här har vi min lilla going. Min Rebrido, GG. Men nu är det saken. Jag är ju här uppe och dyker på vrak. Jag har ju gärna varit med på internkonferenser såklart. Men jag kunde inte låta bli när jag fick erbjudandet att gå upp här. För vi dyker ju på de fartygen som sänktes under andra världskriget. Och så kallat slaget om Narvik. Det finns ju fortfarande saker som inte är upptäckta. Och just en sån upptäckt gjorde vi idag. Och ni ska få se mer om den i filmen som kommer. Hej så länge och ha en trevlig konferens. Meddelande på Norge, hittills okända, så måste vi ta forska på. Ja, det ska bli mycket intressant. God morgon. Vi har precis fått tillbaka dokumentet vi hittade i pansarslaget i Norge. Och vi får säga att det är väldigt väl restaurerat. Låt oss då se, vad har det stått i det här dokumentet? Det är mycket nyfikna på. Wow! Do not surrender. Tell them there is no such thing as samverkansentreprenado. W. Churchill, London. Wow. Jag är mållös.